Ja, guldracet ångar vidare så att säga när det gäller de fyra topplagen i damallsvenskan. Vi fick se en ganska avslagen match faktiskt mellan Rosengård och Umeå. Ja, ni gjorde jobbet där, man vinner med 2-0. Varför vinner ni? Ja, bra fråga. Men jag tyckte vi jobbade ganska metodiskt. Kanske inte var så förberedd på att de skulle backa hem så mycket. Så att, det blev ganska svårt för oss att hitta de här jättechanserna. Och vi hade ju för sig någon på en omställning från en hörna som likadant kunde ha blivit 2-0 i första. Men ja, det är skönt att se när bollarna går in. Du känner ju det här laget väldigt väl såklart efter så många år i Umeå IK. Hade du någon känsla av att de skulle ändå spela på det här sättet? De har ju sin metod som de kör på med ett bra passningsspel och kör ju väldigt metodiskt, kanske lite väl mycket idag. Och de valde ju att backa hem i laget så de har svårt att hitta upp på deras forwards igen som är ner och arbetar på nästan egen plan halva. Så att, jag förstår att deras offensiv i omställningar som brukar vara väldigt bra kanske inte blev lika vass idag. Ja, Maria Bergqvist, Umeås tränare var ändå ganska nöjd, tyckte inte att ni hade skapat så mycket den första halvleken. Jag håller inte med riktigt, vad säger du om det? Det beror på hur man ser det. När man står på våran sida så är det klart att det känns som att vi kontrollerar matchen och låter dem inte komma till speciellt mycket, framförallt i första. Och ja, när vi får 1-0 så känns det också som att vi kan fortfarande tugga på fast de ligger fortfarande och försvarar sig. Så att det beror på hur man ser det. Hur speciell match var det här för dig? Den är alltid speciell. Det är tredje gången vi möts i år. Men det slog mig först när jag cyklade hit att det pirrade till lite extra. För det är dels att jag har mycket känslor för det här laget, men samtidigt så vill man ju inte förlora heller. Så att, både och. Du kan koppla bort under match? Ja, under match så blir det mer att man ser det som match i matchen. Och väldigt kul att möta Rita. Hon fick ju till en riktig tunnel på mig i första, så att, jag kände att jag behövde ge igen på något sätt. Och det får väl bli min vinst då. Hur ser du på fortsättningen nu? För nu det är det här alla snackar om. Det är oerhört jämnt i toppen. Ja. Nu leder ni tillfället. Umeå möter Malmbacken framöver. Och ni möter Linköping i sista omgången. Ja, ja. Det är många matcher kvar. Ni är AIK näst. Ja. Hur ser du på fortsättningen? Plus Champions League också. Ja, vi trycker in en Champions League-match här nu i veckan. Så att, det kan väl också vara skönt att få just matchen nu mot slutet. Sen blir det ju också en klassiker att fokusera på en match i taget. För det känns som att vi har absolut inte råd att tappa ett enda poäng. Och sen får man ju hoppas att de andra matcherna går in vår väg också. Spelmässigt här, vad tycker du ändå? Var det, första halvleken var ju väldigt bra. Är till och med en av era bättre första halvleken? Ja, jag tycker nästan det. Vi har ett väldigt bra, snabbt tempo i bollen. Och hittar upp och tillbaka och kommer väldigt runt på kanterna. Och ja, Malta har ju en väldigt bra dag idag också. Då blir det svårt för försvararna. Om du, jag måste bara känna på det lite grann. Om du skulle gå upp och vilja ta en frispark. Skulle du ha någon chans att få göra det mot Malta och Andonova? Nej. Jag tror inte jag skulle göra det heller med tanke på att de har väldigt bra facit, så att jag skiter i det helt enkelt. Du får försvara istället. Ja. Tack så mycket. Tack. Lycka till Emma. Ja, fortsättningen går vidare kring guldet. Det handlar om fyra lag alltså. Det handlar om Eskilstuna, Rosengård, Linköping och Piteå är även där och nosar. Det kan ju faktiskt bli en riktig finalmatch just på den här arenan. Malmö IP 14:30, 18 oktober, Linköping mot Rosengård. Tack och hej härifrån.